Petty, skalkniven, men även kallad lite allkniv. 12 cm lång blad, packat trä i oktagonisk stil. Den har mirror polish och en aning mattblästad kant. Med en väldigt delikat ägg som bör slipas på sten. 1K6M-stål. Det här stålet har en hårdhet på 58 HRC och ett molybdenum vanadiumstål. Det här är en kniv som gör alla de minsta jobben i köket. Skala, putsa, små pilljobben med. Tvätta, ljummet vatten, lite diskmedel, torka torrt ordentligt och häng upp den efter användning. Då kommer den behöva hålla utseende och skärpa mycket, mycket längre än om du bara slarvar.